Sportnytt börjar på Råsunda med Stockholms derbyt mellan AIK i svart och vitt och Djurgården. AIKs Gary Sundgren är det som bjuder på en liten dribblingsuppvisning i matchens 8:e minut. Niklas Kindvall försöker väggspela, men det sätter Djurgårdsförsvaret stopp för. Det har inte regnat på hela våren, men just när 19 000 åskådare sökt sig till Råsunda derbyt, då skulle det förstås bli ösregn. AIK ägde bollen något mer, var något vassare i den första halvleken. Här ser vi Niklas Kindvall och Vadim Jevtusjenko, sovjetryssen i AIK. Snart en halvtimme spelad när rollerna är utbytta. Först Jens Fjällström som tappar bollen. Och så Jevtusjenko som spelar fram Kindvall. Djurgårdsmålvakten Anders Almgren backar. Bollen tar på djurgårdare och går i nät. 1-0 till AIK. Målskytt Niklas Kindvall. Så till slutminuten av den första halvleken. Djurgården går till anfall. Jens Fjällström tar emot elegant. Vänder och Joakim Sjöström avslutar första halvlek med en säker räddning. Joakim Sjöström som tidigare spelat i Djurgården. Nu AIK-målvakt. Han blev andra halvlekens huvudfigur. Och då förstår ni att Djurgården fick ännu bättre ordning på sitt anfallsspel. Så här såg det ut direkt i den andra halvleken. Peter Skog är på vippen att överlista gamla klubbkamraten Joakim Sjöström. 1-1 hänger i luften. Hörna från höger. Till Ken Burvall som lyfter in bollen. Sjöström är där igen och får frispark. Då tar vi oss fram till mitten av den andra halvleken. Djurgården dominerar kraftigt nu. AIK ägnar sig åt försvarsspel. Stefan Kullberg lyfter fram bollen och här kommer Niklas Karlström. Fin räddning av Joakim Sjöström. 28 minuter in i den andra halvleken. Och det är fint spel igen av Djurgården. Inhopparen Thomas Lundmark. Mikael Martinsson och Peter Skog. Men Joakim Sjöström är tydligen omöjlig att överlista denna afton. 1-0 till AIK. 5 minuter återstår. Inkast. Ett långt sådant. Och en cykelspark. Och jag tror att det är AIKs Gary Sundgren som är på vippen att göra självmål. Men trots Djurgårdens starka andra halvlek lyckas AIK hålla undan. 1-0 till Solna-laget tack vare Niklas Kindvall, målskytten.